Stensexpåse. Jag förlorar alltid på stensexpåse. You only got one shot. Hej, halloj, välkommen till vlogg nummer 4, Quattro, midsommar edition. Cien, por favor. När ni var med oss förra gången så var det ju, vi pratade aktiv försäljning som vi precis hade börjat med. Och att det var lite jobbigt. Mycket. Och det var ju en liten dyster vlogg för att ja, jag i alla fall åkte på en riktig känga i och med att det var första gången jag hade börjat med, eller i och med att det var första gången jag prövade försäljning via telefon aktivt. Det är ingenting jag gjort innan. Förra veckan var en av de värsta veckorna jag haft i mitt liv. Jag skrattar när jag säger det, men det är bara för att det är obekvämt. Verkligen, alltså det var ett helvete. Och alltså, när jag kom hem på kvällarna, då, så jag pratade inte med min flickvän, jag pratade inte med någon, jag ville inte träffa mina kompisar, utan det var bara så här. Jag ville bara liksom sova, jag ville inte göra någonting, för man kände sig så jävla dåligt som människa, typ. Ja, det är svårt att förklara, men det var bara, det var skit. Jag ville bara lägga ner, för det var så här, vi har gått in i inställningen så här, vi har en grym tjänst, paketerat den bra, vi vill ut och hjälpa företag och synas. Liksom bara göra det vi är jävligt grymma på. Och i mitt huvud har det alltid varit självklart att fan, det är klart att folk kommer vilja träffa oss och bla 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 bla. Och sen måste jag ringa liksom, och nu kanske vi har ringt typ så här 200 företag. Vilket inte är jättemycket, men det är ändå fan, det är 200 företag vi har ringt upp. Och visst, på senare tid så har vi börjat hitta oss själva. Vi hittar oss själva i samtalen och vi är bättre på att förklara liksom. Vi säljer in oss själva mer än själva produkten. Det är väldigt lätt. Det vi har skapat företag på, vilket är marknadsföring och filma, fota. Vi menar, det är det vi brinner för. Men för att kunna arbeta med det så behöver vi hitta kunder som vill ha de tjänsterna vi utger. Och själva försäljningen, visst, det är ändå lite spännande. Det har sina fördelar. Men det är tufft. Att känna att man... Vi har ju sagt att vissa dagar ska vi ringa och sälja. Så vi sätter oss i ett större rum och börjar samla ringlistor liksom. Och när jag skulle ringa mig första samtal så var jag... Jag vet inte, jag är skiträdd. Jag bara bävade inför samtalet, vågade inte ringa. Jag kände bara att det var ångestladdat och behöva ta upp telefonen. Och det är en tråkig känsla på jobbet. Jag är rädd för det här. Det här är jättejobbigt för min del. Behöva känna att man ringer upp kunder som är sura eller liksom dissar en totalt. Så står man och kardemumman är att de första veckorna av de två första veckorna av försäljning som vi nu har varit bakom oss var ett jävla helvete. Jag fick en smäll, gick ner mig totalt och sen veckan efter gick du ner totalt. Mm. Så, nu har ni fått höra våra tankar, våra känslor och hur vi ligger till här på Underdog Communication. Så vi tänkte, i och med att vi har lagt mycket tid på försäljning och dylikt, så har inte vi varit ute och filmat. Så ni kommer få se våra senaste, lite av från våra senaste uppdrag, tänkte vi. Mm. Ja, så att, hur blir övergången i transition här? För det funkar så bra innan. Förutom det så tänkte jag, glöm inte att prenumerera, tryck på den här knappen. Det är inte så svårt, tryck på den nu. Så, bra. Ska vi ge något tips man får tänka på när man driver företag för att avsluta det hela? Låt bli. Mitt tips är att träna. Träna, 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 träna. För att rensa tankarna. Jag har inte gjort det. Och då får man en sån här. Det är inte så jävla bra. Så glöm inte att träna. Annars så kommer ni se ut som mig. Det är positivt om man kollar här. Men fan, magen har ju sett sina bästa dagar redan. Ja. Nej, men det är... Så med det sagt. Så är det dags för oss att gå ut och jobba. Ha det bäst! Hejdå!
Yeah.